Peter Jöback, Maxi Damera, Siv Malmqvist, Kasper Janebrink, Cherry, Andreas Mattsson, Viktor och Gustav Norén, Thomas Stenström och Melissa Horn. Ja, de deltagarna som hittills avslöjats ska medverka i årets upplaga av Så mycket bättre. Och nu har det blivit dags att presentera ytterligare två av deltagarna. Och vi börjar med artisten bakom en av de största svenska hitlåtarna någonsin, nämligen Moviestar Harpo. God morgon! God morgon, god morgon. Varmt välkommen! Tack så mycket. Vad härligt! Ja, det ska bli roligt. Alltså, vilket gäng ni är i år! Ja, det ska bli jättekul. Kul att träffa och lära känna de här. De några stycken känner jag väl i och för sig, men det ska bli roligt. Men berätta vad som gjorde att du kände att du ville vara med. Ja, för det första så har jag inte jobbat någonting. Alla spelningar som jag gjort förra året är inställda och även i år då i sommar och sådär. Så att jag är faktiskt ledig, vilket ju känns skönt i och för sig. Men och då passade det här ganska bra. Ja, det passar bra, men det börjar bli segt att vara ledig faktiskt. Du är ju en riktig musiklegendar som jag har bredvid mig här. Ska vi titta lite på ett klipp så att verkligen alla tittarna är med? Varsågoda. Från 1976. Jag tror inte det knappt finns någon som inte har hört den här låten. Det där är inte jag. Det där är från Australien, vet du. Australiensisk tv, tror jag. Men det har jag inte sett på sen 70-talet. Ja. Hur är det att se de här bilderna då? Det är ett tag sedan nu. Ja, nej, men det är roligt. Man blir påmind om vad man gjorde och vad man var och sådär. Så att, nej, det är kul. Det är roligt att se. Jag är inte någon, egentligen så är jag inte någon nostalgiker sådär. Men nej, jag tycker det är roligt. Men det finns ju liksom hits, sen finns det jättehits. Det här var ju, Moviestar var ju en sån låt. Hur minns du? Det var ju oerhört intensivt, det är klart. Alltså jag slog igenom här i Sverige 73 då. Sen jag tänkte på det här om dagen faktiskt. Under 2,5 år så spelade jag in 7 album. Alltså. Oj. Och det var plus att jag jobbade. Man jobbade i Sverige så spelar man i folkparkerna. Och sen så, som när Moviestar hände då, 75, då var ju Ted Gärdestad och jag ute på turné här i folkparkerna. Och det blev en hit först, jag tror det var Holland eller Belgien, och sen blev det Tyskland. Så började spridas och så jag flög och gjorde tv på dagarna, så flög jag hem på kvällen, så hämtade jag några flygplan upp med ett litet flygplan och så spelade man någon Folkets park någonstans. Så att, det var ju väldigt intensivt just med Moviestar, det var det. Gillade du den tiden? Ja, jo, det tycker jag. Det tycker jag. Men sen i slutet på 70-talet, då drog du tillbaka lite. Vad var det som hände då? Ja, redan 78 70, eller 79 så var jag ute på en turné, så fick jag en golfklubba i huvudet som spräckte skallen här. Liten eftersving. Och då fick jag ställa in den turnén, men då hade jag redan beslutat att nu skulle jag sluta med musik faktiskt. Det hade jag beslutat innan. Vad var det som fick dig att ta det beslutet? Nej, men jag hade jobbat så intensivt alltså från 73 fram till dess. Och min fru och jag hade köpt en vederkvarn som vi bodde i. Plus att jag hade börjat föda upp hästar. Det var ju mitt stora intresse. Mm. Så att det tog mer och mer. Jag tänkte, nej, nu ska jag göra någonting annat i mitt liv. Det liksom. Men nu, är det comeback nu? Ja, det får. Eller? Vad är det som händer? Ja, jo, nej, men det ska bli roligt. Jag har inte jobbat så mycket i Sverige heller. Nej. Jag har jobbat intensivt i Tyskland och utlandet, eller mest Tyskland då, från 91, 92 när jag började åka egentligen. Då gjorde Ted och jag en turné här i Sverige 92, måste det ha varit, va? 90, 91. Så att, sen har jag jobbat hela tiden. För Tyskland är du extra stor i, visst är det så? Jo, det är det. Jag har haft en 4-5 ganska stora hits i Tyskland, så det är så. Det har blivit det att jag koncentrerar mig på det sen. Ganska skönt, för vi har haft en gård och sen så kan jag åka hem och så i veckorna så jobbar jag på min gård och föder upp hästar, tränar hästar. Så att det har varit ett växelbruk och det är ganska skönt. Jag kan leva liksom ett annat liv här. Det har varit bra. Sitt kvar, för nu har det blivit dags att avslöja ännu en deltagare i året Så mycket bättre. Jag
som lämnat allting i Palestina ska alltid skina, aldrig tiga för när alla vi här blir gamla fria. Backa bakåt. Ingen mindre än Daniel Adams-Ray. God morgon, varmt välkommen. Och vad roligt att du ska vara med Så mycket bättre. Nu hör inte vi dig. Vi ska hoppas att vi får lite ljud här. Du ser bra ut. Ja, precis. Vi ser dig mycket, mycket väl. Men ska vi se. Vi testar att prata. Ja, nu hör vi dig. Ja. Mycket, mycket bra. Tjena. Berätta. Hey. Vad kul. Kul att få vara här och kul att snart få träffa Harpo. Legendariskt. Detsamma. Det ska bli kul. Ja, vilket gäng ni är, Daniel. Helt otroligt. Vad fick dig att tacka göra? Hur gick tankarna? Ska jag vara riktigt ärlig så har jag varit ganska ängslig i ungefär 10 års tid sen de frågade mig första gången. Och jag tror det beror på att jag inte riktigt visste vad jag ville hålla på med för slags musik och vem jag var som artist. Så det har varit en resa för mig att komma och släppa den sargen. Men sen så ska jag vara ärlig så var det också årets lineup. Alltså de låtskrivare med mig i år, det är helt otroligt. Ja, det är helt enormt. Vi läste upp de här tidigare. Hur är det att jobba med de här artisternas låtar redan nu då? För det är ni mitt uppe i, eller hur? Ja, det är en skräckblandad förtjusning. För jag har en enorm respekt för originallåtarna såklart. Samtidigt så har det varit väldigt förlösande att få jobba med musik som man själv, i alla fall till en början, inte har komponerat själv. Jag tycker det har varit mycket lättare och roligare att göra musik. Ja, jag förstår. Nu vet vi ju nästan alla. Är det någon som är extra så där klurig och svår? Alla är svåra. Är det så? Alla är svåra, säger Harpo här. Nej, men jag håller med. Hur gör man den där avvägningen med att, liksom att se till att ens eget DNA framträder samtidigt som man respekterar ursprungsarkitekten? Ja, det blir en utmaning, men vilken rolig sådan, ja, tänker jag. No, absolut. Ja. Nej, men det är precis som du säger, det känns lite så där att blir det pinsamt, blir de ledsna, har man gjort bort sig liksom. Nej, men man har sån respekt just för andra och just för låtskrivande, som när man skriver låtar själv så vet man hur mycket det kan betyda, så att ja, vi får hoppas att det inte blir pinsamt. Som tittare och av erfarenhet så brukar det bli precis tvärtom reaktioner, ja, eller hur? Ja. Det brukar ju vara helt fantastiska tolkningar. Det ska bli så spännande. När åker ni? Det är ganska snart, va? I juni. Ja. Ja. Det är bra sommar. Ja. Och Harpo, hur ligger du till med i låtprocessen? Är du klar, eller? Nej. Det är jag faktiskt inte. Jag håller på nu. Men jag fick lite fel på stämbanden ett tag. Men så att nu håller jag på att jobba. Nej, men jag är ganska långt kommen, tror jag. Det börjar sätta sig i kroppen på något vis. Det är sådär, jag har aldrig gjort andras låtar knappt. Jag har gjort några covers. Och nu får ni göra massor i sommar. Ja. Jättekul. Ja. Tusen tack, Daniel. Tusen tack, Harpo. Det ska bli så roligt att få följa resultatet i Så mycket bättre som har premiär senare i höst.